allihopa och välkomna till ett soligt bananpiren, eller inte. En fantastisk kväll väntar oss. Jag heter Martin och kommer tillsammans med Mats Ringgren att lotsa er lite grann genom kvällen här. Det ska bli en fantastisk kväll med riktigt mycket åka av. Vi har med oss här ikväll arrangörerna från Welfare Sounds. Olle. Tjena, tjena. Olle. Och sen så har vi Fredrik. Hallå, hallå. Välkomna. Vi kan väl börja och ställa frågan till dig, Fredrik. Varför är vi här just ikväll? Vi hade egentligen tänkt att vara på Pustervik ikväll och fira 5 år. För 5 år sedan imorgon släppte vi på Welfare Sounds det första släppet, Terras Här kommer natten singeln. Skulle vi firat med dunder och brak på Pustervik. Vi kom i kontakt med lite andra goa människor som också tyckte det var trist att inte få någonting gjort i de här tiderna och klurigt att vi kunde göra det här helt enkelt. Därav är vi här ikväll. Helt fantastiskt. Olle, hur känns det att arra den här typen av gig istället för ett traditionellt gig? Det känns faktiskt bara positivt och roligt för att ingenting är så normalt just nu liksom. Och vi får hitta på nya idéer och bara köra på. Och det, jag tycker det är roligt. Ansträngande men skoj. Härligt. Mats, vad är det som gäller med banden och swish och gager och allt sånt här en sån här kväll då? Ja, alltså det kommer rulla ett swish-nummer i rutan och på skärmen för er som är här på plats. Alla pengarna går till banden och till arrangören som har det tufft i dessa tider. Så swisha så det ryker. Sen kan man ju också då köpa merch. Alltså inte bara här på bananpiren, det gör ni i tältet till vänster ni som sitter i alla bilar. Men man kan också gå in på welfaresounds.com. Och klicka sig vidare till webbshoppen och då kan man få det levererat av Robin som står här i sin röda sida. Precis, hej, hej Robin! Berätta lite hur det här ska gå till. Jo, man beställer helt enkelt på welfaresounds.com, är det va? Och så levererar jag det inom Göteborg. I några timmar cyklar jag omkring och levererar t-shirts och vinyl. Helt fantastiskt, så jäkla uppstyrt och så jäkla bra. Så att ja Mats, det är väl kanske dags för dig att kicka igång kvällen, eller vad säger du? Jag är superpeppad. Kvällens första band introduceras med en fantastisk video. Vänersborgs svar på Sonic Youth, eller Göteborgs svar på Lasse Dahlqvist på scen Division of Laura Lee. Per Stålberg heter jag, spelar gitarr och sjunger i Division of Laura Lee. Division of Laura Lee, vi spelar någon form av punkrock och har gjort det sedan 1997. Gäng gamla gubbar. Kommer en skiva i höst, september. Första på 7 år. Vi spelar in skivan precis här, där vi sitter nu, i Welfare Sound. Sen så gick han vidare till Hans Olsson i Svenska Grammofonstudion. Alltså, det är så man har hållit på med ett band i 23 år eller vad det blir. Så varje gång man släpper en ny skiva så känns det nästan lite som en comeback på något sätt. Och det får ju vara så helt enkelt. Ja, du vet, det tar lite längre tid mellan plattorna. Och så det som skiljer, jag vet inte, jag tror på något sätt så det som gör att vi fortfarande är ett band ihop alltså, och har kul och sådär, det är att det är inte så mycket som skiljer sig. Det är ganska, vi är bättre band nu på många sätt. Jag tror att det kommer singel nummer 2 med ett apartment. Precis samma som vår skiva kommer att heta. Kommer nog inom några veckor. Känner lite kass för jag har inte riktigt koll på datum när det kommer det här. Men jag tror att han dyker upp när som helst faktiskt. Just det, ja. Vi kommer ju visa videon till apartment. Så ja, de som kollar här får ju höra den först då. Innan han släpps. Alltså video inspelad här där vi är och uppe på våran vind här i Welfarehuset. Nej, alltså det handlar om att vara instängd i lägenhet, låten på något sätt, eller vara instängd överlag och Jonas får vara lite instängd i videon. Det är ju roligt. Mm.
office chair. Empty mind, empty bank account. If this is a piece, this is a mess to me. Hundreds killed on the internet. Life delete, all is set. If this is the truth is a mess to me. Common sense needs no control. You got it all. Common sense needs no control. You got it all. You got it. Common sense needs no control. You got it all. We'll be right back.
Panampiren. Vi heter Division of Rally, kul att få vara här. Tuta med bilarna för guds skull. Break my neck with an awkward sound. Such a blast to be your toy. Bring it on, cause I've been a bad boy. Come right through. Too many necks, not enough room. Too many dicks, not enough asshole. Too many pieces cut through. Anymore. Junkie boy. From that house, an awful sound. The time flickering around behind those trees. Someone got free from all wandering. Wandering out of Locked from the outside. Earth
but no, I can't make it out. Running to your apartment, trying to survive. No, I can't. Tusen tack alla ni i bilar, soffor och så vidare. Och även ni ute i kylan. Ta hand om er. Håll avstånd. Jättekul, det är en gammal låt.
trapped in. Furious over the state I'm in. Been trapped in furious over the state I'm in, and I know someday things will get better. I've been trapped in this black hole for too long. För några veckor sedan. Heter Dodge Bullets. Kommer våra nya skiva Apartment. Kul att få här. Ja, tuta på bilarna. Hoppas ni haft det kul. Alla hemma. Alla, all släkt, alla vänner. Mina bröder tror jag sitter och tittar. Några av dem i alla fall. De hälsar här. We'll be right back.
tourist. Pull the brakes. Hit me with your dirt again. Hit me with your dirt again. Tack. I'm not taking the shoes.
Se där ja. Härligt Jonas. Åh, tack. Underbart. Tack. Först ut på scen, hur kändes det här? Ja, det var ju som vanligt ganska, det är ju utmaning liksom. Det är inte som förr. Det är inte som tidigare idag. Det var en fantastisk respons från publiken här. Jag vet inte hur mycket ni hörde av alla biltutor och annat. Men vad säger du om det här formatet då? Hur kändes det? Jag tycker inte det är inte så stor skillnad från annars egentligen. Vi är ju ganska vana vid att spela inför gles publik då. Men nej, alltså, man får ju liksom lite grann leva sig in i situationen. Och försöka bjuda lite i alla fall. Annars är det ju inte så kul att titta på det, tänker vi. Och man då, vi lever ju lite mycket på publikens energi i vanliga fall. Men idag fick vi helt enkelt surfa på min lite grann. Ni var ju en gång i tiden, eller kanske fortfarande, är kända för att vara Sveriges bästa liveband. Vi har ju en fet lineup här ikväll. Är det så att ni fortfarande håller tätt positionen, eller blir ni... vad heter det, frånsprungna av de yngre som Terra och Beverly Kills? Ja, alltså i allra högsta grad frånsprungna för länge sedan skulle jag säga. Men alltså, jag vet inte, vi kan ju egentligen bara göra en grej och det är spela våra låtar rakt upp och ner. Och ja, men du såg, det kom lite pyro där, det kändes sjukt ovant på det liksom. Men det är också en del av själva grejen då. Men jag vet inte vilken standard vi håller nu då. Men jag tycker det känns likadant. Annars hade vi inte gjort det. För det hade ju varit patetiskt. Vi är ändå mellan 40 och 50 år nu. Ja, precis. Jag tror att Mats här har lite uppföljande frågor kring kommande album. Kring ålder menar du? Eller kring... Nej, ja, precis. Jag har ju smyglyssnat lite på nya plattan. Och det är ju en riktig håll-käften-platta kan man säga. Jämfört med förra plattan som kom för 7 år sedan. Sen kan man diskutera varför det tar så lång tid. Men det är ju en sån klassisk fråga så den skiter vi. Men den var ju väldigt stor och episk tree. Och den här är stenhård och grym. Har du någon kommentar på det? Varför blir det så? Oj, nej, jag vet. Alltså, jag tror att det är väl lite... Vi pratade om det tidigare, att vi är ett sånt varannan platta band. Och varannan platta menar jag då, alltså varannan skiva så får jag för mycket inflytande. Och då blir det lite mer sökt och pretentiöst. Och nu har vi kanske, men nu är vi lite tillbaka där Violence is Timeless var liksom lite mer raka rör. Och det är också, vi har en kompis som heter Don. Och han sa så här, ja, jag skulle kunna tänka mig att spela in era nya skiva. Men då får ni fan göra rökare rakt igenom, annars så blir det inget. Och det stannar ju hos mig.
han fattar ju vad vi är bra på då, tänker jag. Så, men sen får vi se nästa, då kanske blir supermärkligt, jag vet inte. Coldplay, nej. den är riktigt jävla bra, så grattis till den. När var det den kom ut? Ja, det senaste jag gjorde var 21 augusti. På alla plattformar? På alla plattformar, överallt i hela världen tror jag. Men det kommer nog gå inom kort att förbeställa då, på vinyl och så. Sen om man får den innan, det tror jag inte. Tack ska du ha, Jonas. Mycket bra spelning. Ja, tack. Mycket bra intervju måste jag då säga. Tack ska du ha, Jonas. Ja, detsamma. Jag ska påminna lite här också om, precis som man gör i såna här sändningar, om dels om merch. Vi har Robin från Lamaloid som, när ni går in och beställer på welfaresounds.com, så kommer han faktiskt ut er med grejerna ikväll inom en timme. Sedan är det så här också att vi har ett Swish-nummer som rullar i rutan och står på skärmen här ute. Pengarna går oavkortat till artisterna och till arrangören. Så passa på att swisha, det är tufft i dessa tider. Så allt är välkommet, det lilla som det stora. Ska vi säga något mer? Det ska vi. Jag har en liten grej till, och det riktar sig till våra hedersgäster där på plats som sitter i bilarna. Tänk nu också på att ni kan gå in i det närliggande tältet och testa det fantastiska ljudtaket som gänget här har byggt upp. En fantastisk upplevelse som tar er till ytterligare en upplevelsenivå. Men i övrigt, köp merch, passa på att swisha lite pengar, backa artisterna, backa arrangörerna, så blir det här en fortsatt grym kväll. Och sen så nästa band på scen så småningom är Beverly Kills, och ja, vi tar väl en liten paus till dess och inväntar dem. Tack så länge! Beverly Kills är ett postpunkband. Vi har funnits i 3 år ungefär. Referenser till vår musik är ju alltid lite svårt att börja i. Men till exempel Block Party är väl ett band som jag har hört många jämföra med. Jag själv lyssnar mer på drömpop och sånt tidigare. Så jag har tagit mycket synth-inspiration ifrån till exempel Beach House. Men vi riktar väl oss mer mot den internationella postpunkscenen. Och försöker hålla oss uppdaterade med vad som händer där och så. Så det är ditåt vi tittar i alla fall. När vi kom i kontakt med Welfare, det var för att vi skulle spela in vår första singel. Och vi tänkte länge på vilken studio vi skulle spela in på. Men John hade kollat in Welfare och tyckte det kändes rätt, så vi skickade en demo. Och kom i kontakt med Kalle Lilja. Och där spelade vi in 14 i en helg faktiskt. Efter det så bestämde vi sen att vi skulle signa. Jag tänker väldigt mycket på den här studien som ett sånt ställe, så det var så roligt att spela in musik. Men det har funnits så mycket liksom stöttning och backning och positiv bara energi kring det.
Våra framtida planer är väl lite diffusa, men vi hoppas ju på att i framtiden kunna spela in ett album. Det är mycket jobb och sådär. Så just nu så blickar vi ut mot hösten och hoppas på att få komma ut och spela när allting har återgått till det nya normala. Det är ändå länge vi har hållit på med det, så det är klart att man vill ut och spela och visa upp sin skiva. Men vi fortsätter faktiskt på ganska som vanligt. Att sitta i replokalen och köra låtarna som vi alltid gör. Det som gör en bra livespelning till en början tror jag är hur det känns redan från början. Det kan ju vara bra ljud och bra människor och allting tillsammans. Jag tycker oftast det är en bra spelning om jag har en bra connection med alla på scen. Ofta så krävs det att man inte går upp och är allt för stressad eller sådär. Men jag är inte heller kräsen. Jag tycker de flesta spelningarna är helt fantastiska. Bästa live-gigget för mig är absolut när vi spelade på gårdens efterfest. Och det var vår första spelning på Gothenburg faktiskt. Och det var så himla stort att få göra det. Det är en sån här lokal som jag har besökt otaliga gånger ända sedan jag flyttade till Göteborg. Och att själv få spela där och få uppleva det var otroligt maxat. Vår drömspelning. Då skulle jag nog ändå säga en fullpackad, lite ruffig lokal i London. Det hade jag ändå kunnat tro att de andra hade kunnat hålla med om. Eller Bananpiren, för att inte glömma. Det finns så mycket skillnader där. Alltså, att jag inte kan föreställa mig hur det kommer vara att spela på Bananpiren. Det är väl det. Jag har suttit och tänkt på det så många gånger, hur det ska vara, hur det kommer kännas. Det är väl att man inte kommer kunna liksom få den här jättenära kopplingen med publiken. Att liksom antingen kolla någon i ögonen lite snabbt och bli så här, vad läskigt, eller så där. Nu är det bara en massa bilar. Men jag tror ändå att på riktigt att den här värmen kommer finnas där ändå. Det har jag ingen tvivel om. Oavsett om du sitter här eller sitter bakom en skärm så är jag så glad att ni vill kolla på det här. Verkligen. More and I want more of you.
days in a public night in a candy bird. Candy bird. Hej, bananfira en streamen, det är vi som är Beverly Kills. Det känns så otroligt annorlunda att göra det här. Absolut vår konstigaste Valborg på så många sätt och vis. Men också så magiskt på många sätt att få göra det med det bästa skivbolaget och bästa banden. Nästa låt vi ska spela är en låt som handlar om att åka fordon i höga hastigheter. Oh, in your arms, it feels like I've been here before. In the dark, before you disappear into sleep, and I stay cause there's something awake inside me. Is it all I flash over the animal and I be this ugly. We'll sit among rocks to see shadows solidify. The sky deepens. We smile to each other's hands and you smile. Sing a love from the inside. A signature tune, a melody. And in all this time I dreamt in I'm not afraid to die.
like I've been here before. We'll be right back.
before they rupture, dissolving in the haze. Instead, everything you long for, your personal lust and it sticks to the sky. Personal and dreams and shapes to scales. Is it everything you long for? Personal lust and it sticks to the skin. Personal and dreams and shapes to scales. Is it everything you long for? Is it everything you long for? To the waste, to the waste, to the waste, to the waste of earth. To the waste, to the waste, to the waste, to the waste of earth. Aldrig spelar släppta låtar. Det här är typ första gången vi spelar mest släppta låtar. Men jag har två nya. Så det är lite fint att få dela med sig av den här. Den heter Memory One. Silent, are you still alive?
nästa har lite mer klös i sig. Så håll i sätet. Good.
Nu har vi kommit till vår sista låt, men innan vi spelar den så vill jag bara rikta ett så otroligt stort tack till alla som är här, alla ni som har tittat, till mamma, pappa, syrran, släkten, deras familjer. Och viktigast av allt, ni som har fått det här att ske, alla på plats, arrangörerna, för det är så otroligt stort. Och det är Indie Stimlight. Everything turned back the night, and when we woke up, all were dressed in white. It all turned black last night. I saw my habits to a kid, and I told him it was all. We'll be right back.
Alma Westerlund, eller hur? Precis, det stämmer. Och John Jonsén. Yes, John Jonsén heter jag. Härligt från det, vad ska vi säga, det var en indiesmocka, väl värdig ett band baserat i Göteborg får man väl ändå säga, va? Stort tack! Det gläder mig att höra, tack! Okej, ni har gjort ett fantastiskt gig här på Bananpiren och utgångspunkten är ju er nya EP, Elegance in a State of Crisis. Kan ni berätta lite om den här EP som en introduktion till er? Ja, alltså oj, det här är en EP vi har hållit på med så otroligt länge. Jag tror att vissa låtar, jag kan inte ens minnas när vi började skriva på dem. Men det som gör att det blir, vad jag tror, en så bra introduktion till oss som band är ju verkligen att ja, men vi har plockat fram den här liksom essensen som jag tror att vi tycker om med oss själva mest. Eller vad tycker du? Ja, verkligen. Det känns som att om det är det första man hör med Beverly Kills så borde det vara det här. Det känns rättvist mot oss och för liksom. Rättvist minst sagt, väldigt bra. Mats, du hade lite frågor om New York, det vet jag, sen tidigare. Ja, det är en fin stad. The Big Apple. Ni var ju där när inreseförbudet sattes in i USA och ni hade massa konserter bokade och hela köret liksom. Hur har omställningen varit? Hur kändes det? Eller? Ja, hur det kändes. Det var tumult till en början. Men dels att bara komma till en så stor stad och sen så hände det här också. Men festivalen fortlöpte som vanligt. Det var ju innan många av liksom restriktionerna föll in och sådär. Men det var väl mer att det fanns väl en oro kring om man kommer hem eller inte. Men det löste ju sig. Allting gick jättebra. Så vi har väl landat ganska mycket sen dess, tror jag. Han göra några gig? Han göra 4 stycken faktiskt. Det var ännu mer än vi planerade. Hur var mottagandet? Det var väldigt bra faktiskt. Vi blev otroligt väl bemötta överlag av både publik och festival och i hela landet egentligen. Det var en otroligt behaglig upplevelse. Härligt. Resten av 2020 nu då? Vad händer? Blir det mer drive-in-spelningar och andra konstiga saker? Ja, kul att du frågar. Det blir mer av sånt här. Inte så mycket som kanske annonserat än, men mycket mer oss framför kameror kan man väl säga. Kort och gott. Spännande. Tack så mycket, fantastiskt gig. Underbart att höra. Ja, man blir ju mållös. Sällan jag blev det, men nu blev jag det. Barregård, kan du dra lite om merch och Swish och sådär? Det gör vi gärna och vi tackar naturligtvis Beverly Kills ännu en gång. Och de är ju ett av de banden som deltar på den här drive-in-happeningen som görs av Welfare Sounds. Vi vill påminna om att man ska bidra med ett Swish-bidrag för att backa och stötta artisterna och arrangören. Det går alldeles utmärkt och är bra att gå in på welfaresounds.com och beställa merch. Man kan få dem cykelbudade idag av Lama Lloyd. Alternativt skicka det vart hem man nu vill om man inte bor i krokarna. Och för er som är här på plats, vi vill tacka er också extra mycket. Ni som är här i bilar och annat och tutar och lever er in i spelningen. Även ni givetvis kan ju då köpa merch från de här fantastiska banden. Så att, stort tack ska ni ha. Och vi börjar väl ladda för nästa nu då, Mats, va, eller? Det gör vi, men du skulle till Styrsö, va? Det ska jag vara. Terra. Kolla på streamen. Det tycker jag du gör rätt i. Streamen fortsätter. Liten paus nu. Kommer spela skomusik. Snart går Terra på. Fantastiskt bra indieband. Tycker alla utom Andres Locko tydligen. Men det kanske är en styrka för bandet. Vi ses snart igen. I'm
Jag heter Carl och jag spelar gitarr och sjunger i Terra. Nej, men vi har ju väldigt breda influenser. Jag tror att Terra som projekt började liksom med den här med utgångspunkten att vi ville göra gammal skrammel, gitarrskrammel punk typ. Alltså så här husker du och så här, ja, men sena 80-talet i USA fast på svenska. Men sen så har ju vi jättemånga andra influenser också och jag tror att de skiner igenom mycket mer på den här skivan. Och då är det ju mycket så här popmusik och indie som ja, men framförallt kanske jag och Mattis skulle jag säga har lyssnat väldigt, väldigt mycket på genom åren. Jag tror att det hörs liksom influenser från ett helt liv. Eller man har ju redan valt sina influenser så att säga, man bär ju dem med sig liksom. Så, ja, men jag tror vi har lyft fram de influenserna mer. Och sen så har vi jobbat med, förutom med Per Stålberg, så har vi jobbat med Johan Forsman som producent som har också kommer väldigt mycket från den världen och har ett som väldigt bra så här, fin känslighet för den typen av skimmer liksom, och glitter i produktioner. Welfare startade ju upp när vi letade efter skivbolag för att släppa vår första singel som vi gjorde. Här kommer natten och den släpptes 2015. Och då hade vi spelat in på ett annat ställe och sen så mixade Per och Olle den låten här. Och så släppte vi den. Och sen dess har vi släppt med dem. Så det här är tredje stora släppet då. Vi släppt en skiva och en EP innan detta. Och sen så är det som en familj, det här stället och det här huset, typ den här studion. Alla människor som jobbar här och omkring här liksom, har man en relation till. Så det är sjukt unikt, verkligen. Och grymt. Ja, alltså vi hade ju tänkt att spela egentligen. Hela upplägget här var att vi skulle göra en liten vårturné och den blir ju tyvärr inte av. Så jag vet inte riktigt. Jag tror att vi kanske försöker skriva lite ny musik typ i sommar istället. Och sen så håller ju vår bokare på att försöka boka om de här konserterna då. Så förhoppningsvis så ska vi turnera till hösten. Så det är ungefär så långt planerna sträcker sig skulle jag säga. Men jag känner mig ändå hoppfull.
Tack ska ni ha! Tack så mycket! Tack till alla som tittar där hemma och alla bilar här ute på Bananpiren. Vi heter Terra. Framme vid baren, det är som om ingen ser mig. Jag står och väntar på att någon ska följa med mig hem, men de har andra planer. Jag skäms inte för mig. Jag snurrar bort mig själv i gränden bakom cyklarna. Jag tappar telefonen, talförmågan, nycklarna. Jag är sämst, jag är kackelacka. Äcklig hatad. Men den som lever får se. Jag är inget skämt. Du kan stå där och hålla. Har det bra, det är klart. Jag är förlorar, har du på något sätt ändå vunnit. Och om du slocknar, kom ihåg att du har brunnit för någonting. Och det betyder något. Det måste betyda något. Ja.
vagnen går rakt i din mörkret varje fredag kväll. Tack så mycket! Tack ska ni ha. Fan vad kul det här är. Det är helt surrealistiskt, märkligt och roligt på samma gång. Vi har precis släppt en platta. Nu är fredag, så vi har kört några låtar därifrån redan nu. Men nu skulle jag först och främst vilja säga här att den här mannen som springer fram och tillbaka, det är Alexander Bergil. Och han producerade inte den här skivan, utan förra EP:n som heter Jävla EP:n. Och hade det varit en publik här så hade jag sagt en varm applåd till honom. Men det är ju ingen publik här, så tuta gärna, blinka där ute. Skåla där hemma. Den här låten heter Aldrig bli mig själv. We'll be right back.
Tack! Sluta för länge sedan. För länge.
mina tankar. Drömde klart i natt. Det var så skönt att höra. Och äntligen få falla platt. Några år på tomgång så glömmer man vem man är. Det får man leva med. För smakar det, kostar det. Här där vi börjar igen. Det är den hårda sanningen. Vi kunde ha slutat för länge sedan. Men lätt hon ligger. Skiva. We'll be right back.
Tack så mycket. Tack så ni har. Och tack framförallt alltså de här människorna som sitter här ute i bilarna, så alltså, vilken jävla grej det är. Vi ska komma ut och tacka er sen personligen. Det är ju ett jäkla projekt att dra ihop en sån här grej, så också Welfare Sounds och alla andra som har varit med och gjort detta. Det är ett helt gäng med människor, olika företag som inte har något bättre för sig just nu, som har gjort detta på ren och skär vilja. Så tack till dem också, det är helt otrolig grej alltså. Och om ni gillar det ni har sett, så swisha gärna en slant. Så går det till alla de som har jobbat här ikväll. Tack! All right. Det här var sjukt kul. Otroligt, otroligt konstigt och otroligt kul på samma gång. Nu kör vi en sista låt.
samma säng. Här tog vi hand om varann. Han gav vad vi aldrig skulle få, men det visste vi inte då. Våra drömmar tappade färgen, och du fick allt det du sa att du ville ha. Jagat med vampyrerna, och nu ser jag dig bara på bilderna. Dansande fast du hatar det. Tack! Hallå, ja. Här har vi Carl och så har vi... Mattias. Och så har vi... Och så har vi en till. Hallå, hallå. Hur är läget då? Det är kanon. Jag tappar namnet för dig. Ja, Alex heter jag. Alex. Underbart. Tack som fan. Jag kan inte applådera för han Barregård har ju dratt till Styrsö. Men vilket... hur kändes det här att spela för massa bilar som stod på utsidan och tutade? Ja, det kändes jäkligt speciellt alltså, det får man ju säga. Men det var otroligt roligt. Jag tycker det gick väldigt bra. Jag tycker det känns som att hela grejen var liksom en succé ändå. Alltså det är så mycket tut där ute så det finns inte. Det är mycket folk som tittar på streamen också. Hur kändes för dig? Ja, bitvis kul. Jag kan bara föreställa mig hur det var att se det från utifrån se. Måste vara helt surrealistiskt. Ja, men det är lite surrealistiskt att stå här inne faktiskt och höra trummor. Men okej, ni har hållit på ett tag nu och ni har liksom blivit utsedda av många till Sveriges bästa liveband. Är det så? Är ni Sveriges bästa liveband? Nej, det är vi inte. Självklart inte. Vilka är det då?
Det är ju Division of Laura Lee och Beverly Kills är fan bra så. Men nej, men vi är, det är, jag vet inte om någon har sagt att vi är Sveriges bästa liveband, men vi har ju fått mycket, mycket fina ord om att vara ett bra band och liveband, och det är ju fantastiskt. Det är det vi tycker är roligast att göra. Det är liksom den viktigaste delen i det här projektet. Så det är en sorg för oss att inte kunna åka ut och spela nu. Men därför också då desto mer anledning att göra såna här sjuka grejer. Absolut, och det kommer vi få se mer av säkert framöver i alla olika möjliga konstellationer. Det är också sagt så att ni är Sveriges mest underskattade band. Varför tror ni att det säger så? Det är en väldigt bra fråga faktiskt. Det är vi och vi är det inte. Det är kanske någon som sa så som tyckte att vi förtjänar mer uppmärksamhet och uppskattning. Vi får ju väldigt mycket tycker jag, absolut. Vi har jättemånga som lyssnar på vår musik och som interagerar med oss och hör av sig och säger att det vi gör betyder mycket för dem. Just i de här tiderna så ger ju det väldigt mycket när man släpper en platta och folk skriver personliga och väldigt, väldigt intima liksom meddelanden till oss där de verkligen säger att det är en räddning i vissa fall. Och nya albumet, precis nysläppt, Underbara saker, jättehyllat, utom av den gode Andres Locko igen då, får be om ursäkt, var faktiskt eran sågade och inte Beverly Kills. Så ursäkta mig Andres, men jag kan ju tro att det är en styrka, jag vet inte vad ni tror. Nej, jo, men det när man ser en sån, man vill ju alltid ha ytterligheterna va, man vill ju ha låga eller höga betyg, så få mittenbetyg som möjligt. Om man skiter i honom, varför tror ni att det har blivit så hyllat? Är det så bra som alla säger? Alltså det tycker ju givetvis inte vi att det är. Det är ju mycket sämre än så. Men det är ju, jag tror att det kanske finns ett sugen då efter lite musik som låter så här. Och sen så är vi jag vet inte liksom varför andra människor hyllar det. Det får liksom, det är svårt att svara på. Men jag vet att vi är väldigt stolta över den här skivan. Vi har jobbat otroligt hårt och liksom så här. Vi har verkligen gjort vårt yttersta den här gången för att göra en så bra platta som möjligt. Och vi är ändå relativt nöjda, vilket man sällan är. Så det är en väldigt bra platta. Det är det. Och vad händer nu 2020? Vad händer nästa? Vad händer framåt? Ja, det vet ju ingen riktigt. Det beror ju på hur den här situationen skrider framåt. Jag hoppas ju på mycket sådana här innovativa projekt i fortsättningen som där människor liksom vrider sin hjärna för att komma på grymma lösningar, att vi kan verka liksom som liveband fortfarande och sådär. Så det får vi se. Ja, men absolut, rocken behövs i alla dess former. Jag har inte så många mer frågor till er, utan jag vill tacka för ett fantastiskt gig. Ja, jag tror att vi ska få fram de fantastiska människorna bakom Welfare Sounds igen. Älskar att vara i bild. Här har vi Olle och så har vi Erik och så har vi Isak. Och så kommer några till här. Och ni är filmproduktioner tror jag. Det kunde det ha varit, men vi är lite mera ljud och ljus och initiativtagare till bio från Hyrljudet. Markus kommer också från Hyrljudet. Jag lämnar faktiskt micken till dig, Olle, som har massa bra att säga. Ja, det brukar vara så. Men just nu vill jag bara säga att jag är enormt tacksam för att vi har lyckats genomföra detta. Det har varit väldigt hårt jobb och jag kan bara känna att jag är väldigt, väldigt glad. Jag tror att alla som har lyssnat och tittat ikväll verkligen förstår att vi har förmodligen världens bästa ljudtekniker på det här projektet. Jag vill ge ett extra tack till Daniel Johansson som har gjort det grymmaste man kan göra. Hyrljudet, ni har ju varit helt fantastiska teknikföretag. Bästa man kan hitta. Men absolut, mer. Ja, eller jag skulle bara säga att vi har ett sånt jävla bra filmteam här också. Om du håller i den här lite till mig. Alltså de har varit här sedan 8 i morse och de är så jävla rik. Carl, Victor, Jimmy, här sitter han, bildproducerar.
Nu, jag kan inte ställa skärpa och sånt nu, men det här blir riktigt dåligt TV. Men fan vad grymma ni är. Tack. Det var alldeles. Okej. Vi får ju självklart passa på att tacka alla som har köpt biljetter till det här och står där ute i bilarna. Kan vi höra er med tutorna en gång till sista för ikväll? Så tackar vi från Drive-in, Bion, Welfare och alla som har gjort det här möjligt för att ni har tittat på oss ikväll. Tack snälla. Tack så mycket. Underbart. Med de orden så ut i natten, springa ut och tacka bilarna, de tutar så det tjuter där ute. Tack så mycket. Peace out helt enkelt. Ta en fantastisk Valborg och ta det lugnt och var rädda om varandra där ute. Ha det gott. Hej.